2000 subs. Helt sjukt. 2000. 2000. Ja, det är helt fantastiskt alltså. Helt fantastiskt. Jag vill bara tacka alla som kollar och tacka alla som har valt att prenumerera. Det är, känns jätteroligt. Nu är jag 33. Jajamän, 33. Jag startade den här kanalen när jag var 28-29 eller något. Så jag har varit här 5 år nu snart. Det är nice. Jag brukar säga det till tjejerna att när vi är 50 så kommer jag ha 10 000 subs här. Men nej. Jag älskar att göra film. Jag kommer fortsätta göra film också. Just nu så gör jag inte film så mycket. För att jag lägger tid på mycket annat. Som får mig att ta mig framåt här i livet. Jag är mitt under utbildning av mig själv i mycket saker. Så att jag kommer fortsätta göra klipp här. Och jag kommer göra väldigt mycket mer klipp här i framtiden. För jag tycker det är väldigt skoj att göra klipp. Men jag behöver mer tid till det. Just nu så är jag lite strapped i det jag håller på med. Och det jag har committat mig själv till att åstadkomma. Men det var en snabb liten update bara. Jag tackar för ert stöd. Jag tackar för att du är här och kollar. Så du får ha en grym dag. Kör hårt med det du håller på med. Se till att du tar det du förtjänar att få. Och lev livet. Så hoppas vi på en riktigt fin sommar här nu. Det gör vi.